Carola är en av Sveriges mest folkkära artister, och hon har varit en del av den svenska musikvärlden under majoriteten av sitt liv. Och i år har hon artisten Måns Zelmerlöw vid sin sida på scen på julturnén, Agran Xmas. Duon har hyllats stort av sin publik på sociala medier. Men även om Carola är luttrad i att sprida julkänsla hos svenskarna har den ibland lyst med sin frånvaro i hennes eget liv. Efter 10 års äktenskap skilde hon sig från exmaken Runar Söger 2000. De träffades under Carolas tid i den kontroversiella församlingen Livets Ord och fick sonen Amadeus tillsammans. 6 år senare drabbades stjärnan av ytterligare en tragedi, då båda hennes föräldrar gick bort. I en intervju med Expressen berättar stjärnan om sina ensamma jular. Mina jular har verkligen inte alltid varit rosenröda. Det är både skilsmässa och 2 föräldrar som är borta. Det har varit krossad kärlek, och ett barn varannan jul. Hur kul är det? Och så tror folk att allt är glammigt, säger stjärnan och tillägger. Men sen kom Zoe, och då blev hon nästan min räddning. Det är både fint och lite sorgligt. Carola reste ner till Sydafrika 2012 för att hämta hem sin adoptivdotter Zoe, som idag är 12 år. Så jag har min dotter och jag har min tro. Jag känner mig rik på insidan, har fantastiskt många vänner, och känner mig förtröstansfull även om en del saker suger, säger hon. Thank you.